Anna tyckte ju att jag var, ja men att jag hade någon tyngd som gjorde att jag verkade trovärdig. Men hon hated my clothes. Men sen undrar jag varför du har klätt dig som du har gjort. Jag bor ju i Göteborg. Ja. Och jag hade inte med mig så mycket kläder, så jag har liksom bara fått ta vad som helst. Ja. Om jag vore du så skulle jag i det läget bara försökt låna ihop eller så. För att det betyder ofantligt mycket att du står i kofta som är lite sliten och som är felknäppt. Och det faktiskt. Nej, men det är inget bra. Nej, okay. Nej, det är viktigt med någon slags strikthet. Det behöver inte vara tjusigt. Nej. Men att man inte, för risken är att man tänker precis som jag tänkte nu. Men herregud, och fel knapp. Det stör, det stör. Okej. Okay. Åh gud vad pinsamt det var när man, skitpinsamt. Där kommer hon så här jättevacker och fint klädd och så kommer jag, hej! Jag förklarar att jag bor i Göteborg och jag har liksom inga kläder whatsoever. Jag får ju nästan gå och köpa strumpor liksom, för jag har ingenting. Men nu har jag fixat det. Det är bra när man är tjej, för då kan man bara, hej du! Kan vi byta kläder?